Får 16 husvagnar stå på en parkeringsplats? Nej, säger kommunalrådet i Katrineholm. 24 timmar får alla stå på en 24 timmars parkering. Men efter det, de 24 timmarna, så kan man inte stå där. Det kan man inte göra i någon kommun. De som ställt sina husvagnar på parkeringsplatsen intill Duveholmshallen i Katrineholm är romer från Frankrike som är på semester i Sverige. I måndags kom de till Katrineholm och de ställde sig på parkeringsplatsen för att det är få campingplatser där man accepterar att husvagnar står i grupp. De säger att det är max och högst en husvagn kan komma in, men inte en grupp. De accepterar inte gruppen. Och det var därför ni ställde, ställde sig här på parkeringsplatsen. Och det är därför vi är här på den parkeringsplatsen. Och på den parkeringsplatsen så kom det igår polisen och de säger att vi ska åka härifrån. Man kampar inte på våra parkeringsplatser. Man får stå i 24 timmar, men efter det så måste man flytta på sig. Men det har väl hänt för att någon ställer sig på en parkeringsplats med sin husvagn? Det blir inte sån här uppståndelse då? Nej, det är klart att det blir större uppståndelse om det är 16 husvagnar som står uppställda. Och det handlar om romer. Och det är många familjer. Jag säger att det handlar om samma regler för alla. Men vad tycker du om all den här uppståndelsen som har blivit? Jag följer mig och hela min grupp följer sig att vi är diskriminerade. Min kona Brick Louise. Och jag söker min son, jag vet inte... Josef Gorgan hade sett fram emot besöket till Katrineholm. 1969 gifte han sig med en kvinna från Katrineholm. De fick en son, men skildes efter 2 år. Josef och hans familj har kommit hit för att leta upp sonen som han inte sett sedan dess. Nu avbryter de sökandet efter allt bråk som blivit. Nu återvänder de till Frankrike.